Kasi, Kasi, kom, kom, kom! Åh, oh, hej och eh, välkomna till en ny video. Säg hej Kasi. Okej, okay, eh, jag vet inte riktigt hur jag ska säga det här, men idag så hade jag tänkt att komma med beskedet att jag har fått tillbaka motivationen för att spela Minecraft. Det här är någonting som jag faktiskt aldrig trodde skulle hända, utan jag tänkte att när jag lade ner XCmous IGX så, ja då kändes det som att jag var liksom helt done med Minecraft för alltid. Men de senaste typ två veckorna så har jag börjat intressera mig mer och mer för Minecraft och det började med att Marcus slog en video där han spelade på 90gQ. Jag tyckte att det såg riktigt kul ut. Och så jag läste lite mer om det även spelat lite själv och så. så. Jag har bestämt mig för en sak. En sak som många, många av er har frågat efter och som jag själv faktiskt har funderat på ett tag nu. Och det är att starta en server igen. Det här kanske kommer lite som en chock för det är väl ja, alltså jag, När jag började med Youtube igen så var jag ganska tydlig med att jag hade ingen motivation för Minecraft. Och det hade jag faktiskt inte om jag ska vara helt ärlig. Men nu de här typ tre månaderna har jag varit ensam och verkligen all stress borta och jag kan fokusera på det som gör mig glad. Och Jag känner att jag börjar verkligen känna den genuina glädjen för Minecraft igen. Och för att liksom driva sådana här stora projekt och sånt. Det blev lite mot att jag bara höll på med det för att jag typ var tvungen. Nu känner jag att nu är det fast en kul att ha något sånt här att göra. Så, jag har jobbat lite, eller mest brainstormat än så länge för att liksom få en liten idé om hur vi ska göra det här. Och jag tänker att den här gången så ska ni få vara med och påverka lite mer. Och vad jag menar med det kommer jag gå in på lite senare, men vi kan ta och kika lite på upplägget som jag funderar på att ha på servern. Så då har jag den gamla goda Minecraft-klienten här uppe. Och det är Minecraft 1.12.2 nu. Det var 1.8 när jag slitar, Så det, är inte, det har inte kommit jättelångt. Kan jag inte säga. Men ehm, det här är ju en väldigt väldigt tidig version av servern. Då och eh, Jag hade tänkt att vi ska köra lite på det upplägget som x hade förr i tiden. Men att vi gör om det så att det blir mycket roligare. För jag... Jag har som sagt brainstormat lite de senaste dagarna. Och jag har kommit på en del grejer som jag tycker att det saknades på x och jag tror att om det hade funnits på explay så hade det blivit en mycket roligare server. Så här är då hubben som jag har börjat bygga på och anledningen till att jag behöver folk, ja det ser ni ganska tydligt, den ser inte så bra ut utan ja, jag byggde den på en halvtimme typ, bara för att få en liten grundpelare i hur jag ska göra. Så jag har även gjort ett litet designdokument som jag tänkte att vi ska kika i snart. Där jag kommer att förklara lite mer om alla del Men konceptet är lite detsamma. Du kommer in i den här hubben när du loggar in, du blir riktad här. Och Så får du springa och välja vilken server du vill gå in på. Vi har bland annat Mark. Det kommer att vara en klassisk markvärld, alltså en platt värld med och Så claimar du en Mark, du får första plotten gratis och så vidare. Sen har vi något lite... Vi kan göra det dag också för det börjar bli lite mörkt. Här. Sen så har vi towny här. Det här är jag inte helt säker på om vi ska ha. Men för er som inte vet vad Tauny är så är det helt enkelt att du kan, du kan bygga städer och bjuda in folk till dina städer och göra marker. Alltså det är typ som en markvärld fast du spelar i vanlig terräng och du har mer makt. över liksom. det, det är som att bygga olika byar, typ. Ja, olika towns helt enkelt. Sen så har vi stadsvärlden. Den här kommer inte vara exakt samma som innan. Men för er som spelar på x så minns ni säkert X-Play Mainstad. Och där vi hade alla kasinon, vi hade shoppar, vi hade en admin-shop. Och ja, som sagt, massa kasinon. Så det kommer att vara kvar, det kommer vara det där, men så kommer det finnas en massa andra grejer som jag går in på lite senare när jag tar upp Game Design-dokumentet, eller server Design-dokumentet. Sen har vi Resursvärden. Den kommer ju vara i princip samma som innan. Kanske lägga till lite mer element för att göra det lite roligare. Med, ja, jag vet inte med, vi, vi kan custom-coda någonting och så får vi se om det, det blir något kul. Eh, sen har vi PVP-värden. Eh, det är då samma som innan, Xplay-PVP, fast jag kommer göra om det lite. och Vad, vad jag kommer göra om är att hela, alla de här servrarna kommer sitta ihop på ett helt annat sätt än vad de gjorde innan. Eh, sen har vi spelvärden. Här kommer vara ha parkour och lite minigames och sånt. Uh, och sen så har vi arbetsvärden. Och här är helt enkelt en server där du kan grinda, typ hugga sten, hugga trä och så vidare. Så får du betalt för att göra det. Och um, ja, Anledningen då till att um, allting kommer sitta ihop, som jag sa precis, är att det kommer gå ut på att bli så rik som möjligt på den här servern. Alltså att Alltså Desto mer pengar du har på den här servern, desto mer makt har du, typ kan man säga. Och eh, Det här är ett koncept som jag själv tycker är riktigt kul, att man liksom grindar och sen kommer du högre upp, högre upp, högre upp. Och när du kommer högre upp så kommer du att få olika ranker. Men eh, jag tycker att vi hoppar in i dokumentet så kan jag liksom berätta lite mer hur jag har tänkt kring det där. Så, vi ses snart. Okej, okay, då är vi inne här i Xplays server malldokumentet. Detta är helt enkelt ett litet dokument jag skrev ihop eh, för att vi ska få lite struktur på hur eh, vi ska bygga upp servern och eh, vad som behöver göras och så vidare. Så vi börjar här nere bland klasserna. Och Som jag sa innan så kommer servern gå ut på att du ska bli så rik som möjligt. Alltså ja, det är en av grejerna du kan gå efter på servern. Då börjar du som nyfödd, sen går du till ytterligare, sen fattig, underklass, student, arbetare, medelklass, överklass, miljonär och sen slutligen rik om du lyckas samla ihop 10 miljoner play och eh, Det är ju ganska svårt, eller lär jag ta ett tag. Oj, nu fick jag sms, men det lär ju ta ett tag och eh, det krävs en hel del arbete för att göra det. Men det kommer då vara så att i chatten så kommer det stå typ om du har en vanlig rank, så jag är inte helt säker på att donationsrankerna kommer att vara de här, utan vi kanske byter ut dem mot annat namn eller att vi tar lite mindre ranker och så vidare. För nu när den nya EU lönen har kommit så kan man inte riktigt ge samma fördelar och så vidare till folk som donerar. Så jag ska se lite hur jag löser det. Jag har en del planer på vad man kan ge till de som tidigare var legend och VIP och så vidare för att det ska jämna ut sig lite. Men det kommer att stå i chatten, här, så kommer det stå typ VIP och sen eh, RIK och sen Simon Sigge och sen vad du skriver. Och även ditt namn där uppe, alltså ditt, eh, ditt namn kommer att ha sin, eh, sin klass som prefix, då, eller prefix som det heter på svenska. Um, så vi kan gå igenom dokumentet här lite tillsammans, så går vi igenom alla delsövrarna och lite hur jag har tänkt för att göra servern så bra som möjligt. Och eh, Namnet kan vi börja med att säga, jag är inte säker på att det faktiskt blir Xplay som namn. För eh, jag har lite problem med att få tillbaka domänen. Som ni vet så gav jag iväg x när jag inte längre ville ha den och det är lite svårt att få tillbaka domänen nu men jag försöker jobba på det och se om jag kan lösa det. Annars så får vi väl ta något annat namn men eh, det hade varit kul att ha tillbaka Xplay för det, det är där det börjar liksom. och det är där jag vill att det ska fortsätta egentligen. Men vi får se. Har ni några förslag på några andra namn? Ifall det inte går att heta Xplay så kan ni skriva det i kommentarsfältet. Och Ifall vi väljer att använda just ditt namn så kan du få en skylt i uh, hubben där det står att du kom på namnet eller något sånt kul. Uh, men ja. Vi går vidare här då. Så Det här är bara lite information till mig själv hur jag då har tänkt koda det. Att, uh, spelans rank och dens klass kommer att synas i namnet. och bla bla bla. Sen så kommer jag även göra ett litet dokument då i Excel och räkna ut timlönen för varje arbete. så att alla, alla sätt att tjäna pengar på servern ska vara så balanserade som möjligt. Och då Sätten att tjäna pengar på kan vi gå in, gå in på här. Vi börjar med hubben. Då. Så I hubben kommer det finnas bara information, och skyltar och böcker och så vidare som det fanns i den förra. Och den här boken kommer då innehålla väldigt mycket information om varje delserver, så att om man är ny till servern förstår man exakt hur den fungerar om man har läst den boken. Sen så även ska det finnas ett hus där man kan se alla rankor och alla klasser. Och sen portaler då till delserverna, simpelt och stilrent, som precis som det var på XP, det var ganska simpelt, att komma in och hade portalerna rakt fram. Det är nästan som jag visade innan, det är lite samma, eller lite, det är väldigt samma som Xplays hub såg ut innan. Sen så spelservern då som jag snackade om, den kommer vara lite som den, första kan inte prata, som den första spelvärlden. Vi hade på Xplay då mellan 2013 till 2014 typ. Då hade vi typ parkour, gladiator, eh, sån här dropper, MVN och lite sånt, Mobbarena. Så jag hade tänkt att vi ska ha lite sånt på, eh, på den nya servern med. Så bland annat så Parkour, som jag sa, Mobbarena, The Dropper och Boss Wave. Och Boss Wave är det då som kräver inträde, alltså att du har in-game pengar och så betalar du någonting och så får du köra ett Boss Wave. Om du klarar det så får du lite pengar tillbaka. Så det går profit. Om du förlorar går du minus. Eh, Och sen så kan du även tjäna pengar på alla då delmomenten. Här. Så om du klarar en Parkour får du lite pengar, Mobbarena får du om du är där inne, The Dropper och så vidare. Så ja, Som ni märker så går servern helt enkelt ut på att alla spelare ska tjäna så mycket pengar som möjligt. Och Sen har vi arbete. Då, här har vi ytterligare ett sätt att tjäna pengar. Då. Det är genom olika arbeten. Till exempel att hugga sten, hugga trä, fiska, harvesta vete, döda mobs. Och, eh, den här servern kommer även ha en shop där du kan uppgradera tools. Så du kommer inte ha dina egna tools i arbetsservern. Utan du får liksom, du börjar typ med Wood Tools, sen om du tjänar ihop... Jag vet inte vad priset kommer vara för det, för att räkna på lite så för att det ska bli jämnt. Eh, så vi säger att du tjänar ihop 5000 spänn eller 5000 play-mynt då, som det heter, eh, eller ev eventuellt heter om det blir X-Play, eh, så kan du uppgradera den till en Stone och sen till en eh, Guld, tror jag inte blir bra, men Iron och sen Diamond slutligen och så kan vara vara Efficiency och sånt. Eh, så det är lite mer klassiska sätt att tjäna pengar i den, medan spel är lite roligare sätt. Eh, givetvis får jag väl kompensera ut så du tjänar lite mer på att göra det tråkiga arbetet än det roliga. Eh, sen resursvärden, det kommer vara exakt samma som Explay Att eh, du eh, samlar material till townyvärden eller markvärden Och så även finns det lite kistor med lite loot som jag eventuellt får buffa lite för det var lite dåligt sist. Och sen eh, kanske lägga till andra element för att göra utforskningen lite roligare. Alltså, jag menar inte, typ, kanske någon egen boss. alltså att... Att jag bygger upp någonting, och kodar typ någon egen cave med någon boss i och så vidare. Och som dödar den, för du pengar eller något sånt. Få se någonting för att göra Resursvärlden lite roligare också. Eh, sen Stadsvärlden, som jag var inne på, den kommer att vara ungefär samma som tidigare. Eh, Kasinona kommer att finnas kvar. Det här med att du kan hyra shoppar kommer att finnas kvar, att du kan göra egna shoppar admin tror jag kommer att finnas kvar, att du kan sälja kaktus och sånt. Så även det. Då kommer jag väl nerfa det lite, för innan så kunde du bli jäkligt rik på att sälja kaktus väldigt snabbt. Så jag ska räkna på det också, ungefär eh, hur lång tid eh, det tar och så vidare. Så ska jag jämna ut då. Så att det är ungefär samma timlön på alla sätt att tjäna pengar på servern. Men det speciella med stadsvärlden, jag vet inte om jag sa det innan, men det kommer att vara som så att när du kommer in på servern, så ni vet att det har satt massa skyltar precis när du kommer in. Och istället för att de ska vara där så ska du kunna gå ner där och så ska det finnas väldigt exklusiva plots. Alltså som en markvärd fast de är inhägnade och de är svindyra. Du måste ha i princip, du måste nästan vara klassen rik för att kunna köpa dem. Jag kan inte riktigt men nästan. Och sen så ska det även vara en ganska saftig hyra så att om du inte längre är aktiv på servern så kan någon annan komma och köpa upp den till slut. Så det det jag tänkt med det. Och desto längre ifrån du kommer spavnen desto billigare blir den. Så det är väl den närmsta som är svindyr och sen blir det avtagande desto längre bort du kommer. Sen så hade jag även tänkt att fixa en stockmarket, alltså aktier och, och sånt. Alltså en börs. Och det här är ju precis som i verkligheten att de kan gå upp eller så kan de gå ner. Och jag har inte riktigt bestämt hur jag ska bestämma om den går upp eller ner. Jag tror inte att det kommer att vara så avancerat att man kan starta företag och driva det och så vidare. Utan du, du lägger in aktier eller du lägger in pengar för att köpa aktier i bolag här på servern och sen så går antingen bolaget upp, om det går upp kan du välja att sälja eller så behåller du dem tills de går upp ännu mer. Så vi får se, jag har inte riktigt bestämt hur stockmarket kommer att bli men det kan bli väldigt intressant faktiskt. Jag kom på den idén och tänkte att det hade varit kul att göra det i Minecraft faktiskt. Sen eventuellt en shop där man kan köpa olika fördelar, typ att du kan köpa FLY för in-game-pengar istället för att som man kunde innan donera till det. Vilket betyder att alla, även de som inte vill donera till servern kan få FLY. Och Det hade varit kul faktiskt, för då får man grinda sig till det. Jag vet inte riktigt priset på det än så länge, men vi får se. Vi får se, se. Markvärden kommer att vara exakt samma som innan man får en gratis mark, sen är det en platt värd och så kan man TPI till att koordinater, typ 5000, 5000 och så vidare som det var innan. Så den kommer att vara exakt samma markvärden. Jag tror inte jag kommer att ändra det för det fungerade så bra. Sen som jag sa innan, Tauni eventuellt, en vanlig värld fastar inga hav. Eh, och så har vi då Tauni-pluginet. För er som har spelat Tauni innan vet ni redan vad det är. För er som inte vet så är det, då, som jag förklarade lite innan, att man kan bygga städer och bjuda in folk till städer. Du kan även ta betalt för att ha städer och så vidare. Och så kostar det då lite att ha en stad. Så det jämnar ut sig lite här. Det finns en rad sätt att tjäna pengar på genom att arbeta, genom att gamla, vilket kan jag inte rekommenderar i och för sig. Sen så har vi spelvärden. och du kan ju göra shops och så vidare. Och sen så lägger vi... Ja just det, den där har jag inte kommit in på, men den kommer jag in på sen. Och sen kan du spendera pengarna på att köpa mark, och på att köpa shopper, på att köpa tools, på att köpa fly eventuellt. Vi får se hur det blir med det. Eh, och... Ehm, ja. Det kommer antagligen finnas områden som du måste vara ranken rik eller i alla fall miljonär till att komma in på. Typ sådana riktigt exklusiva kaféer och sånt. Nej, men jag vet inte. Vi får se eh, vad jag gör helt enkelt, så, eller vad vi gör. Men i alla fall, Uh, vi går vidare, Tauni Pluginet, jag ska väl läsa på mer för jag är inte helt säker på hur allt det där fungerar men jag ska lära mig och eventuellt starta då en townie server Om det inte blir Townie kommer det väl bli två markvärdar som det var innan, men jag känner att det hade varit kul att pröva på townie, faktiskt. PvPen kommer vara exakt samma som tidigare, eller inte exakt, men vi kan väl bygga om arenorna lite och så vidare. Fast att du får playmynt för att döda någon och då tjänar du helt enkelt pengar på att PvP också. Så ni ser, allting sitter ihop, alla del sitter ihop mer eller mindre. Det kommer inte ha samma inventory, alla servrar. PvP kommer inte ha samma inventory. inventory. Eh, arbete och spel. De kommer ha separat inventory. sen har Mark, Stad, Resurs och eh, Tauny då. De har då samma inventory. Men du har samma pengar överallt. Så det är så det kommer fungera. Yes, eh, Jag tror faktiskt det var allting va? Eh, jo, jag skulle komma in på det här med communityt och eh, varför jag skulle behöva hjälp av er. Och Det är nämligen så att eh, jag har ju inte så mycket kontakt med folk som spelar Minecraft längre. Det är inte så många av mina kompisar som gör det. Och För att göra det här projektet möjligt, eller den här servern möjlig, så skulle jag ju behöva hjälp. Och... Är du intresserad att hjälpa till med servern, kanske du har drivit en server tidigare eller varit mod på en server tidigare eller något annat, så mejla mig på kontakt snabla, med din ansökan. Skriv typ ett litet personligt mail där du berättar om dig själv och berättar om vad du gör på Minecraft, vad du har gjort. Uh, ja, dina planer, kommer du med någon idé till servern? Det är skitbra. Alltså, försök liksom tänka lite utanför, utanför boxen så, så att jag uh, kan se liksom att du är intresserad och bjuda in dig till uh, teamet. Då. För att, uh, vi lär väl grunda någon form av uh, staffteam med mods, byggare och eventuellt programmerare. Så är det något av dem, är du sugen på att bli en moderator? Är du sugen på att bli en byggare? Har du byggt mycket i Minecraft? Skicka gärna med bilder också på vad du har byggt. Kan du programmera Java så skriv ett mejl. Det är inte säkert att vi behöver någon programmerare men utifall du har så skadar det aldrig. Eh, annars tror jag faktiskt att det var allting. Jag kan även ta upp med kanalen om det är ni, kanske är någon som undrar över det. Och Det är så här att eh, den här kanalen kommer döpas om från Ximon till Simon någon gång i nästa vecka. Bara för jag vill inte heta Ximon längre för jag gjorde det namnet när jag var typ 12 och jag börjar tröttna på att det ser så barnsligt ut. Men på den här kanalen kommer all Minecraft vara. Det kommer vara, eller det är inte bara Minecraft, det kommer komma andra spel och sånt också. Men det kommer vara Minecraft här och på Simon Erlandsson kanalen som jag startade för ett tag sedan så kommer det vara vloggar, frågor och svar, irl videos och så vidare. Så jag kommer börja vara mer aktiv där så småningom. Förhoppningsvis när jag liksom har fått upp serverna och börjar känna att jag kan Liksom lägga ner mycket tid på det här igen. Så yes, jag hoppas att eh, ni har förstått så mycket som möjligt. Jag hoppas att ni är taggade på det här projektet, för jag är verkligen taggad. Och Jag kommer sitta eh, nästa vecka och liksom bara jobba på den här i princip alla dagar. Jag håller på att flytta nu också med mamma, så jag, har inte, jag måste packa upp där och sånt. Men annars så kommer jag jobba på det här och läsa igenom era, era ansökningar. Så kanske vi kan ta ut ett litet lag. Eh, och och försöka göra det här tillsammans. För jag tror faktiskt att det kan bli riktigt, riktigt, riktigt kul och jag saknar verkligen servern. Och ja, det känns bra det här. Jag tycker att jag har gjort rätt val. Även om det kan inte bli riktigt lika många spelare som innan så tror jag ändå vi kommer att ha riktigt kul vi som spelare. Men... Äh det var allting för den här videon. Har ni missat att jag har en Simon Erlandsson-kanal kan ni kolla i beskrivningen också. för Där, där kommer jag lägga upp alla IRL-videos. Om ni är taggade på det här projektet så kan ni gilla videon och så ses vi i nästa video. Jag kommer göra lite uppdateringsvideos längs vägen medan vi håller på att bygga upp servern och så vidare. Så får ni ha så bra. ses vi i nästa video. Tack för att ni tittade och kommenterade. Och, ja. Hej då!